Hej på er och välkomna till en ny video. Det känns jättekonstigt att filma för jag har inte filmat på typ en vecka eller någonting. Jag ska kolla. Ja, jag la upp en video för en vecka sedan senast. Ja, vi har att prata om. Förresten, jag brukar ju dricka Nescafé, alltså de där pulverpåsarna. Iskaffe. Men nu köpte jag den här som folk har hypat. Den finns på Willys, en sån här färdig blå förpackning. Den är faktiskt väldigt god. Dock så dricker jag den inte, alltså bara den, utan jag blandar ut med mjölk för jag tycker den är väldigt, väldigt stark och väldigt söt. Så här blir det väldigt gott när man har blandat ut det. Jag ska ta och fixa mig lite grann och så kan vi ta och prata lite under tiden om vad som hänt den här veckan. En vecka är ju inte jättemycket, men för mig är det det i och med... Ja, skitsamma. Jag ska börja med, jag fick tester från Huda Beauty Glowish Skin Tint. Så jag har det light medium. Och jag gillar dem här. I do. Men okej då. Idag så är det söndag. Och vi ska väl egentligen åka till, ja, eller tanken idag är att vi ska åka till Karls föräldrar. För att det finns ingenting annat att göra. Och då kan vi ta med pojkarna så att de kan få rastas helt enkelt. Då blir de glada. Så det ska vi göra idag. Bara ta det lugnt. Men vad har hänt den här veckan? Det som började... Eller det första som hände som gjorde att jag varit jätteinaktiv den här veckan. Dels på Instagram story och Instagram inlägg. YouTube och jag har inte ens lagt upp någonting. Och det är för att... alltså det låter så dumt egentligen. Att jag fick kommentarer på en bild som jag la upp typ förra söndagen eller någonting. Och jag tog åt mig. Och blev jätteledsen och tog bort inlägget och mådde pyton, helt enkelt. Och det är så, ja, det känns så konstigt att säga att jag tog åt mig av kommentarerna och legat och bölat i sängen. För jag menar, jag har hållit på med sociala medier i 10 år. Och man kan ju tycka att jag borde ha fått mycket skinn på näsan och inte ta åt mig. Och det är väl lätt att säga. Men ibland så blir det bara så att nu jag tog åt mig och blev väldigt ledsen över vad folk kommenterade. Och så det är det. I'm only human. Nej, men så att jag mådde piss söndag, måndag, tisdag över här då och ville inte riktigt vara på sociala medier. Jag kände att jag behövde en paus och vara ledsen och tänka på annat och sen bara försöka släppa det helt enkelt. Så att jag har varit med en kompis flera dagar, vi har varit och badat och ätit gott och badat jättemycket och sådär, och jag har pratat ut med henne om det och det har känts bra. Jag har pratat ut med Karl och det har också känts bra. Det är väl det liksom, att jag kan verkligen inte begripa hur man kan sitta och skriva kommentarer om en annan människas kropp. Vad har min kropp med någon annan att göra? Varför tar folk friheten att kommentera andras kroppar? Alltså, jag kokar inombords av det bara. Och det tyder väl kanske bara på osäkerhet från den människan själv. När man känner det behovet att kommentera någon annans kropp liksom. Och det får ju stå för den personen då. Men jag tycker bara det är så tråkigt och jag tycker liksom att det är 2021, borde vi inte ha kommit längre. Det känns som vi säger så varje år, borde vi inte ha kommit längre än så här. Men jag menar, hur mycket pratas det inte om kroppsaktivism, älska sig själv, inte kommentera andras kroppar, dittan och dattan på sociala medier. Alltså, i alla fall i mitt flöde så har jag typ bara sådana konton jag följer som ger mig positivitet och sånt här. Och kanske är det väl så att andra behöver det i sitt flöde också.
För att det är ju helt orimligt alltså. Och att det är tjejer som sitter och kommenterar andra tjejers kroppar. Alltså, är det inte tjejer som ska stötta varandra? Alltså hallå, vart är the sisterhood liksom? Alltså kom igen. Klanka ner på andra för att man är osäker. Alltså det är så töntigt och så omoget. Och ja, hoppas att de blir glada av det då. Ja, nej, så det har varit väldigt tufft där i början av veckan. Och det är väl så, i och med att jag, ja, som jag alltid säger, jag har haft rätt stadig så jag var 13 år. Alltså så här, att jag, för mig är det väl så att recovering, alltså att läka från det här, det är ju det tuffaste. Att vänja sig med förändringar och lära sig att älska sin normvikt. Alltså det är så här jag ska väga. Och för min ätstörda hjärna så är det väldigt svårt att acceptera. Och gärna den rösten i huvudet vill väldigt gärna mobba ner mig. Och då när jag fick kommentarer på mina sociala medier om det, och inte liksom i min hjärna att jag får kommentera mig själv. Ja, det tog hårt liksom. Det var inte det roligaste liksom. Men jag har kommit över det nu. It is what it is liksom. Folk är idioter och så är det bara. Och ja, jag hoppas att de hitta sig själva. Så började min vecka. Men sakta blev det bättre. Jag har badat mycket. Och vi har geocachat. Och ätit gott. Och sånt där helt enkelt. Jag minns inte när det var i torsdags. Alltså jag har ju pratat om det här. Att jag har så mycket problem med min mage. Och det har ju absolut inte blivit bättre. Och då var det i torsdags. Carl var inte hemma. För han var på i Stockholm på en fotbollsmatch. Så jag var hemma själv. Och jag gjorde middag. Jag gjorde ugnspannkaka. Men då gjorde jag det. För det var enkel middag jag hade göra. Åt det. Alltså det dröjde inte typ. Alltså inte ens en kvart. Förrän jag behövde kuta till toan. Och alltså, jag mådde så dåligt. Alltså, jag mådde så dåligt. Jag kan inte ens beskriva. Eller jo, jag kan beskriva, men det är väldigt graphic. Så vi skiter i det. Alltså, det var kallsvettningar. Och jag var helt, alltså jag snappade med en kompis. Hon bara, hjälp, vad blek du i ansiktet. Och jag bara, jo tack, jag mår skit. Systemet behövde tömmas på det som inte min kropp klarade av helt enkelt. ja, så det var ju kul. Så att, ja, det där var ju en av de värsta, liksom, anfallen jag har fått av någonting jag ätit liksom. Alltså jag mådde så dåligt. Och jag hade ju beställt hem, jag tror jag sa det i någon video för länge sedan, att jag hade beställt hem såna provkit för att prova mot laktos och gluten. Och det glutentestet behöver man ta när man har symptom, så att då tog jag det igår. Och det visade sig positivt för glutenintolerans. Så ja, och nu imorgon så ska jag ta och göra laktostestet, men det måste man skicka in så att de kan kolla på det i ett labb eller vad det är. Så därför väntar jag till imorgon så att det inte ligger ett prov i brevlådan över helgen, ni fattar. Man ska bara skicka in lite saliv. Ja, så det ska jag göra och kolla för laktos också. Ja, så det visar väl sig att jag förmodligen är väldigt känslig för gluten. Och jag ska ta och göra fler test gällande gluten. För jag har hört från folk att sådana självtest kan ibland inte vara helt pålitliga. Men jag vet inte, det borde ju vara pålitligt kan man ju tycka. Jag menar, det måste ju vara, ja nej jag vet inte. Skitsamma, jag får göra lite fler test och kolla runt lite, men i alla fall, förmodligen något sånt. Way! I love life! Så det hände på torsdagen, sen på fredagen hade jag också skitont i magen. Så här aftermath, jag var jättekänslig och fick ännu mer ont i magen när jag åt grejer och sånt här. Sen också då på fredagen så var jag i stallet och jag red ut med en tjej och alltså, den ridturen, alltså allt
hände på den här ridturen. Men det gick bra i alla fall, det var roligt. Vissa pass blir helt oförutsägbara. Man bara, okej, det här hände. Jag får tänka om, skitsamma. När vi var och galopperade i skogen så flög jag nästan av. För att vi red på ett ställe som Memphis inte är van riktigt vid att rida på. För att vi kunde inte rida på vårt vanliga ställe, för att det är ett militärövningsområde som de höll på att skjuta i. It's a lot, okej? Okay? Jag har ju snackat om att vi håller på att kolla på bil. I och med att Karls bil har gett upp. Och vi hittade en bil. Vi har köpt bilen. Fixat med alla avtal och bla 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 och bla. Och nu inväntar vi att bilen ska rulla in här helt enkelt. Och det tippar vi på händer imorgon, måndag. Helt enkelt. Så so that's fun. Jag älskar den här bilen. Alltså den är så fruktansvärt snygg. Det är en Mazda CX-5 vit. Skitsnygg. Så att jag är jättetaggad på det. Det är ju en SUV då. Så att då har vi ju kvar min Skoda och sen en SUV då. Så det blir ju jättebra. Och jättespännande, jättekul. Nu väntar vi, alltså nu har vi väntat ett tag på den, så att det här har jag hållit på i några veckor nu, så att vi är väldigt taggade på att den ska komma helt enkelt. Och jag ser fram emot, för om, jag minns inte när det är, om några veckor så ska, jo, i augusti för att fira våran ettårs förlovningsdag, vad man nu säger, så ska vi åka på spa. Det ska bli jättemysigt och då kan vi ta den bilen. Vi får kanske typ ta en liten så här roadtrip med den och åka någonstans. Det är faktiskt kul. Det vill jag göra innan dess, för det är några veckor fram till vi ska åka på spa. Så det hade ju varit typ jättekul att kanske typ åka till Lund. Eller någonting, jag vet att de har kristallbutiker. Så det är därför jag siktar mig in mig på Lund. För att, alltså, det är så tråkigt att det inte finns några sådana butiker här. Inte vad jag vet, jag har ju googlat som en tok. Men det finns ju inte nära Karlskrona tyvärr. Också någonting som har hänt. Det är att jag den senaste veckan har hängt med min kompis till gymmet. Det har faktiskt varit skitkul. Första gången jag på riktigt typ kan tycka att... Jag vet inte, alltså, jag är typ i chock över att jag har tyckt det varit så kul att vara på ett gym. För att jag har aldrig varit på ett gym innan. Och jag vill ju inte göra någonting som jag inte tycker är kul. Men alltså när jag har hängt med henne, alltså jag tyckte det varit så roligt. Och alltså, vi har ändå varit där ett tag. Och det bara flög förbi skitfort. Så att jag får se om jag skaffar gymkort. Jag följer åtminstone med henne. Det är roligt att träna tillsammans. Så det är kul. Jag... försöker väl att i och med min ätstörning att försöka vända liksom självhatet att vilja se ut på ett visst sätt i och med hjärnspökena, att jag vänder det till att försöka uppskatta min kropp, vad den gör för mig, känna mig pigg, för jag har verkligen känt mig jättepigg när jag har hängt med gymmet på morgonen. Och känna mig att jag blir stark, både liksom starkare i kroppen men även starkare i psyket. Jag känner verkligen att jag har hjälpt i psyket. Så att, so far so good. Och vi får se hur det blir med det framöver. Men bara positivt än så länge, så det är jättekul. Men så fort utefall att det blir något negativt så kommer jag inte göra det. För jag vill bara göra saker som gynnar mig positivt. För min kropp, för min själ, för my mind. Börjat jobba mycket med det. Jag har alltid jobbat med liksom, alltså, det psykiska så att säga. Men jag känner att nu har jag tagit en liten annan vändning också i det. Vi får se. Kan vi ta en minut för liksom my skin? Nu ska jag ta Anastasias Dewy Set. Jag fick nämligen lite produkter från Anastasia. Det här är deras setting powder. Alltså jättebra. Det är verkligen typ blurrar huden. Och här har vi en setting spray. Härligt. En väldigt svajig vecka, men som... Ja, det började väldigt negativt.
Men har slutat bra. Jag har tagit mig upp igen. Och jag känner att jag ändå fått ut något bra den här veckan. Och utvecklas lite grann. I don't know. Ja. Skitsamma. Vi får se. Alltså märker ni att jag känner mig så här bara. Men nu har ni i alla fall svaret på vad jag har gjort den här veckan. Och varför jag inte har lagt upp någonting. Jag har behövt att ta lite tid för mig själv. Och så. Och det behöver man ibland. För att komma tillbaka starkare. Jag vill bara tacka alla genuina snälla följare som jag har. Ni betyder ju verkligen allt för mig. Och det är därför jag fortsätter att ta mig tillbaka och fortsätter hålla på med det här för er. För jag får så mycket glädje utav det här. Och att, att interagera med er helt enkelt. Ni snälla människor. Nu ska jag ta och hitta någonting på mig. Och så ska vi åka till Karls föräldrar och bara ta det lugnt resten av dagen. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!